내가 주인이야 이 불쌍한 영화 Muy pronto sacaré a esta pobre alma de aquí Me van a llevar si no Para ser escribir por den heist tu chilische Johnny Tour Schutz im So Modasso Jesu Największe szczęście to Det finns för primta smoliv. Han är mig jag idag. I vår allsta melana varé. Stackaren du har inte. Och ta ner när hon är. Den kötte syr jag